En truckförare i tjänst upptäckte att det börjat brinna i ett av Gyllsjö Träindustris 5 lager vid 9:45 tiden på torsdagskvällen och larmade räddningstjänsten. Lagret var bortom alla möjligheter att släcka och arbetet gick därför ut på att rädda den i sammanhanget betydligt viktigare och mer värdefulla produktionslokalen. Men det tog sig ändå från den högen som brann eller hela lagret som brann, så värmen spred sig så att det tog eld i den andra byggnaden också i produktionshallen så att säga. Ja, alltså inriktningen blev att rädda produktionslokalen. Och det lyckades ni med. Hur lyckades ni med det? Det var en kombination med att vi la vattenbegjutning, vi använde Ängelholm med sin kaffsutrustning och la ett brandsegel och sprinkleranläggningen som finns installerad i produktionslokalen. Företagets vd och delägare Lennart Svensson berättar att värdet på det nedbrända lagret uppskattningsvis uppgår till 1-2 miljoner kronor. Den tekniska undersökningen har börjat och det finns redan en teori om hur branden kan ha startat. Det tyder på att det kommer från produktionen, så att något säkert bevis har vi inte nu. Det är alltså så att produktionsbyggnaden ligger där. Ja. Är det därifrån det alltså på något vis har spridit sig ut här? Hur funkar det? Hjälp mig. Man spikar ju pallarna och brännmärker dem. När högen är klar så tar en truck dem och kör ut dem och ställer dem. Och det var när han kom tillbaka med nästa palltrave som han såg att det brann i föregående palltrave. Så att det tyder på att det kommer. Det är en grej i produktionen som har gjort det. Så palltraven då har placerats här på lagret och där har det då spridit sig eventuellt? Ja, det verkar så. Ja. Räddningstjänsten är färdig med eftersläckningsarbetet, men för företaget återstår mycket jobb.